Tjena, vilken ny video uppe på min kanal på YouTube. En liten vlogg här, del 17, riktigt nice. Nästa vlogg kommer att handla om lite såhär disco, en liten annan kanal, men jag kan väl tjuvbeka lite. Jag kommer bara starta en ny kanal som heter Linus Disco. Linus disco kommer jag bara skaffa och gå. Ska bara lägga upp lite disco grejer, men ja. Ni får veka lite mer nästa vlogg. Men jag kan bara beka lite snabbt. För jag har gjort idag, jag har typ varit och klickat när mamma buggar. Hon buggar och sen efter det käkar jag ju middag hos min kusin. Eller två kusiner bor där ju. Det var riktigt gött. Och sen typ var jag ifrån på Willys och hangla lite. Vad var jag med? Var jag hemma, fixade lite, spela in den här videon. Det är mörkt ute nu, men ja. Dricka ut min Pepsi. Så, klappat och klart. Vega är klart. Ja, det lagar ju. Ja, men det var den här lilla vloggen. Premiär och kom upp den här videon också. Kan ni lämna en liten kommentar där ner i beskrivningen i kommentarsfältet. Det skulle vara göra mig så mycket. Sen kan ni premiera på vilken gaming som jag kan lägga ner beskrivningen. Kan ni premiera också hemsidan, för att de har 50 premiärer, liten spjall. Jag får inte berätta vad jag är, men jag kommer vara med i den videon. Och jag vill berätta vad jag är, men förlåt, Niklas. Nej. Jag får inte säga. Gå säga. Det är... Nej, men... Hjälp mig. Nej, jag skiter i det. Ja, det var den här lilla vloggen. Hej då!